praia. Pra ver o que tem. Da ogni 150 anni che non può. Devi lavare e potete stare ancora.
Nästa? Nästa som vi har kåken fram. Jaha. Han stack till. Fel. Jag tänkte att vi ska få höra en låt här som vi ska få framföra. Ska framföra den, men du kommer inte få framföra hela. När då? Nu? Ja. Men det är den här låten. Jag hörde inte det. Ahorita el clima está delicioso. Y no es extremadamente calor. Det
lite illa, 106 stycken då. Ja, men alltså, stor drift idag. Jag har ändå fiskat så mycket mer idag. Du var en not. Det är en isfiskare. Man skickar en sån långa. Man börjar på och stoppar en lång stör. Så skickar man störet lite på länge. Och fisk kommer nu. Är det här en spöjstör? Så ligger matar den emellan. Ja, så matar den en helt. Det gör man ju nu för tiden också. Du är det dina sätt. Du är det dina sätt. Du är det dina sätt.
går jag stilla genom rum. Och många känslor drar i mig, vad ska framtiden ge? Det kommer misstanke och sving. Solen som gick ner ikväll, den skall fina för dig kära. Och fågens frihet skall nu bevisa väg, och det skall bli mycket ljus och mycket värme som fanns där igår. I liv och skratt du frågar mig om regnet och om solen, men svaren som jag ger dig fanns ej hos dig med.
brorsan brukar jag vara. Jaha, hur har sommaren varit så här långt tycker ni?